Skulle pappa ha gillat det här? Inte våran far. Men verkligen inte. Jag tyckte i alla fall om han. Far skulle inte ha tyckt om det där. Och det visste du! Det var alltid den smartaste. Far tyckte om det. Det vet jag. Finns va? Jaså? Känner du lukten? Jag tror att döden har kommit. Vi vet inte för vem, men vi vet för vad. Vill du ha det? Inte sant? Jävlar, du visste hela tiden.